För jag försöker klämma på Kristinas bröst varje dag. Så det är bra, eller? Det är väldigt bra betyg. Ja. Så, David och Kristina, stort tack för att jag och Linda får komma hem till er här idag. Känner ni till att nästan 8000 kvinnor och även 60 män får diagnosen bröstcancer varje år? Är ni bekanta med detta? Nej, inte alls. Men jag visste att det var många. Inte att det var många, inte att det var män också, men jag visste att det var många kvinnor, men inte inga siffror eller så. Nej, för det var min första fråga, vad ska jag vara med i det här för när jag är en man? Men det är ju... Men kan man göra mammografi på män också, eller hur funkar det? Ja, alltså om det är så att du hittar en knöl så är det ju den vägen man alltid går. Och jag tror att det är en påminnelse från alltså egentligen vem som helst. Därför är män lika viktiga i det, inte bara för själva cancerformen utan för att påminna oss. Och när brevet kommer också. Mm. För vet ni hur många det är som knugglar ihop det och inte går på sina mammografier? Nej, ingen. Jättemånga. Jag har inga liksom, procent, men jättemånga. Alltså man får de här påminnelserna och att man måste gå på mammografi är ju fantastiskt tycker jag att det finns. Mm. Men att prata med varandra tror jag är jätteviktigt. Och att man som förälder kanske även då pratar med sina barn tidigt. Mm. Alltså vi pratade med vår dotter igår, hon är 7 år liksom. Mm. Men hon var så här, hur gör man då? Jag bara försökte visa utefter den kunskap jag har. Mm. Liksom hur man ska känna på brösten och så. Jag vet inte riktigt när man ska börja med det däremot. Alltså, det finns ju faktiskt ett väldigt bra verktyg. Det finns en app som heter Klämdagen, eller Kläm-appen, som Bröstcancerförbundet tagit fram. Ja, för den är ju väldigt enkel. Den funkar egentligen som en kalender. Mm. Alltså man lägger in när man vill bli påmind och hur ofta. Men hur ofta ska man kolla då? Alltså, jag tror inte det finns något särskilt, men jag skulle säga varje månad minst. För jag försöker klämma på Kristinas bröst varje dag. Ja. Så det är bra, eller? Det är väldigt bra betyg. Ja.